Tjena pojka! Guten Tag. Nu så att vinet är färdigt. Så nu ska vi se hur det tastar. Korka upp skeppen. Här har vi det. The Magic Mix. Och nu kör vi. What a taste. Den här har vi redan luktat på, så den gör vi så här med. Kan inte dricka och lukta på samma vin förstås. Precis. Sådär, det är en fin smakare. Sådär ja. Så nu luktar jag på den i alla fall. Skitsamma. Bortsett ifrån. Sådär. Skål då min vän. Alla très bien. Aska. Vad säger du? Aska, va? Det är grå asken. Det smakar lite skäggstubb. Lite havreflarn. Men ändå mandel. Mandel definitivt. Mandel definitivt. Och frukt. En uns av lakritsrot. Ska ni nu köra stenhoppen? Det är bara larv där. Nu kör vi. Jävlar. Fan, stäng av operan. Var kommer operan ifrån förresten? Där är vi det. Gran. Nu ser du på musiken va? Klaus? Tack. Jep. Helvete! Jävla larm. Bort med de där små flaskglasen. Det är för barn. Nu kör vi. Oj då. Spillde lite. Men jag har inget. Skål min vän. Skål. Jag sa att de skulle. Vad tycker du det smakar? Jag bryr mig. Han inte smakar skitsamma, man ska bli full. Funkar. Så vi hörs. Vi hörs några timmar senare. Timmar senare. Nu kör vi. No. Well, I'm gonna drink some of that wine I got here. You're a wine. You can turn the fucking video off now. Stop whining. Why? Stop whining. That was my... Jag är Tom! Jag är... Nej, men du och jag kör Tom. Hej, alla säger sin. Först ni kör, ni kör Mark. Nej, tyst! Vilken är du? Hemlis. Jag är Tom. Jag vill vara Tom! Nej, tyst! I'm a Tom. Secret guy. Nej, men säg vem du är. Jag vet inte. Tom eller Mark? I'm Tom. Jag är Tom. Mark. Och jag är Mark. Snäggt. Okej, ni kör Tom, vi kör Mark. Okej, då drar vi igång skiten då. Är du med då? Jag är Mark. Jag är Mark förresten. Är du med då? I'm ready. Get ready for it. I got a regret right now. I feel this. There is a cold and no. I feel this. Why do you go in her room? I feel this. Why do you got her clothes? I feel this. Show me the race in bed. I feel this. Show me the race in her. Hör av för fan. Jag filmar. Ja, fan vad bra då. Ge mig mitt glas. Det är inte mitt, jag vet inte. Vad i helvete är det här? Det här är mitt. Nu är det karaoke på G. Det är karaoke. Fattar ni nu? Det är karaoke. Ja, fan stavas det. Narkotik. Den är överst. Kolla. Ja, skitsamma. Jag kan texten. Jag står upp, jag sjunger bättre.
Hej AOP. Nu ska jag berätta hur det här läget är. Klockan 01.41. Som ni ser där. Klockan. Där ute står Ponta och Johan. Som, jag vet inte, de röker tror jag. Där sitter Tobbe. Där ligger Andreas. Fan vad dålig skärpa är det dock på... Jag kan säga en sak eller annan. Det ska finnas en flashlight. Jag ligger här och kaddlar i mitt täcke. Om jag inte har haft mitt täcke så är jag inte kaddlat med Anders. Men det var ju så att jag hittade täcke. Det var lite såhär kaddlig, småkaddlig. Så jag kaddlar lite med täcket. Och sen en gång så åt jag lax fast den var gravad. Jag ska berätta en sak i alla fall. Det var att när El Chupacabra föddes, min lekar, så kan jag säga att jag... Jag vill också äta gravad lax. Mamma och min pappa, att jag har kunskapen att kunna dricka vinet som vi har här. Mycket bra vin faktiskt, det är Pontus Andreas. Ta några klunkar. Som har gjort det här vinet, det är faktiskt... På en skala på 1 och 10 skulle jag kunna sätta en 7 på det. Det är faktiskt riktigt bra vin. Tack. Man blir full av det ganska snabbt och jag mår skit just nu, men jag tar en snus och lever livet helt enkelt. Och sill vill jag ha i jul. Måsar kan jag tillägga. Måsar är bra. Och svanarna. En fågel som är väldigt bra är ju trots allt sotstinken. För den lever ju som sagt och jäckar i sitt eget liv. Men om det kommer solrosen. Solrosen greppar ju såklart ett hårt tag om trastens mun. Ja, solrosen tar ju ganska hårt. Ja, och den tar ju hårt i år. Det blomstrar fint i år kan jag ju säga och inget annat. Vi kan säga så här i alla fall. Vänta. Ponta, filma din penis. Vinet funkar. Vinet funkar. Och ni såg oss för några timmar sedan. Ni kommer till oss igen. Vi är så här stor tid. Såg inte på min kameravinkel där, för jag är jävligt svår att hålla stilla. Jag kan hålla. Nej, släpp. Godnatt, over and skärp. Ah, my nose. Ja, men de är från Vättern i alla fall.